Ja, hej, vi är här i Luma vid din fiskvagn. Du behöver avveckla den här. Vad är det som händer? Ja, det är nya regler och sen har omkostnaderna blivit så höga så det fungerar inte. Men med de nya reglerna är det helt omöjligt. Man ska ha ett tält istället. Alltså Jag blev erbjuden att behålla torgplatsen, men då måste jag rätta mig efter nya reglerna och installera mig i ett tält. Och det Ska man ha kyldiskar, frys? Då går det går inte i tält. Jag vet att vi har kört någon gång på marknad med sådana här bärbara kyldiskar. Men då måste man ju ha lastbil med baklyft och parkering till det. Och... Ja, det blir för svårt för en gammal människa. Hur länge har du sålt fisk? 60 år ungefär. Jag tror det är 60 år i år. När började du? 63, va? blir det 61 år, men jag tror, ja, jag, vet, jag kommer inte ihåg exakt, men det ligger där. Var var du då någonstans? Först var det Lilla Hötorget. Sen har vi varit runt Stockholm på nästan alla platser. Mm. Var det, sen har vi varit utanför stan också. Jag har varit i Södertälje och i Gustavsberg. Och... Vi var de första i Danderyd, men där sålde vi grönsaker. I Mörby centrum. De hade ingen torghandel så då. kan inte ni komma hit och göra torghandel? Så då provar vi det. Hur mycket torghandel finns det kvar i Stockholm nu? Ja, jag skulle tro att det har minskat med hälften, men jag har ju ingen koll. Men det... Jag vet i Skärholmen där är det bara fyra. Det var åtta innan. Och så finns det lilla torget där, Måssonstorget, där är det noll. Ingen, det är fem platser där. Och sen Medborgarplatsen tror jag är det bara är blomsterhandlaren kvar. Om han är kvar vet jag inte, men jag tror det. Och sen Högtorget det är glest, men det kan ju dyka upp fler när det blir sommar. Men annars, nej, de försvinner. Det lönar sig inte. Det är att man handlar billigare och lika bra på, på Lidl eller Ica eller... vad ska man köpa grönsaker? Åka inte till Hötorget och köpa grönsaker? När jag var ung, då var det odlarna som de kom in med sina grönsaker och sålde på torgen. Eller så sålde man åt odlarna. Så det var det liksom en, hel, var det en helt annan grej. Hur många fiskbilar fanns det när du började? Cirka 300. Och hur många finns det idag? En. Det är bara jag kvar. Ja. Vad kommer hända nu då? Ja, nu blir det nio barnbarn och tre barnbarnsbarn som ska jag roa mig här. Jag tar semester från första mars, eller från första april. Och sen, ja, och sen så får vi se vad som händer. Jag tror inte det här kommer hända något speciellt i den närmaste tiden. Det måste ditt nya beslutsfattare för att det ska bli nya beslut. Men det är ju väldigt på modet med liksom närodlat och, och nära, så, ja närproducerat och närsålt. Hela Sveavägen ska bli en marknadsplats. Var, hur, hur, vad säger trafikkontoret till dig? Nej, man vill ha tält på torgen, jag vet inte. Sveavägen är väl inget torg i då, kanske det gäller för andra regler. Du vet att polisen har ju också vissa platser som de hyr ut. Så det finns en på andra sidan här vet jag, som man kan söka tillstånd hos polisen för att få, för att stå där. Där brukar julgransförsäljare och stå, och stå. Här är det bara den här platsen kvar, det var tio platser när jag kom hit. Och det var trafikkontoret som ringde mig och ville ha en fiskvagn här. Mm. Så jag visste inte att det här fanns, det här torget. Hur länge, hur länge sedan var det här? 20 år sedan ungefär. Men då var det, då var det gemensamt som skötte alla torgen i Stockholm, in i stan. Då hade de någon saluhallsförvaltning tror jag. Och de inte hade sitt huvudkontor i Globenområdet. Då när vi började. Du driver en av Sveriges äldsta fiskvagnar, stämmer det? Ja, enligt Dagens Nyheter är det världens äldsta, men nu kan vi inte lita på Dagens Nyheter. Det är i alla fall Sveriges äldsta. Mm.